Vi är ju som vi kallar en konceptbutik där vi provar nya saker, och när vi tog in R2 så var vi en av 2 butiker i Sverige som fick testa just den, och det är ett beslut som vi absolut inte ångrar. Jag tycker den är suverän. Skillnaden med den här pantmaskinen och en vanlig pantmaskin är att jag kan hälla in all pant direkt. Det går mycket fortare och så blir det ingen kladd på händerna heller. Jag brukar ofta använda pantkvittot för att handla på butiken. När jag började jobba med R2 så märkte jag att den var annorlunda. Den är modern och effektiv och den är användarvänlig, bara positivt. R2 är ju väldigt enkel, luckan öppnas. Sen häller man i det man har och sen kommer ett kvitto ut och sen är det färdigt. Jag hörde någon säga uttrycket att det var som en tidsmaskin. Jag ser det som en konkurrensfördel att ha en sån maskin som man bara kan hälla ner panten i. Det kan påverka beslut i vilken butik man faktiskt far och handlar i också. Det är smidigt, så därför pantar jag här. Brukar du panta den här maskinen? Jag har inte gjort det så mycket än, men nu när jag har hittat den så kommer jag definitivt att göra det. Vi vill göra det så enkelt som möjligt för kunderna, och det hjälper den absolut till med att göra också.